coachen i Luleå alltså. Två poängs skott som ger resultat. Brandon Bailey, 15 poängs ledning. För hemmalaget. Kan det bli en trea? Ja, det blir ju det. Det är Brandon Bailey som är detta och Luleå. Ny trea! Ny trea, Brandon Bailey. Ökar lite där. Bailey, Bailey går för en trea. Den sänker han. 4.47. Kan man svara med trea? Ja, det kan man i Luleå. Brandon Bailey. Missen från strafflinjen från Wesson. Ny trea. Lång trea från Brandon. Så foular han, men det är poäng för Bailey. Ja, ny trea.